Tänk, det hela började här på hörnan i Huskvarna. Usch, vad trist det där. Ja, vad ska vi göra? Vi kanske kan åka till Jönköping. Du är inte klok. Till Jönköping? Dit vågar väl ingen åka. Varför det? Vad är vi rädda för? Vem är rädd? Inte jag. Då tar vi min nya buss och tar en sväng dit. Ja, det skulle vara roligt att veta vad de egentligen är rädda för. Vi sticker och dansar ikväll, tycker jag. Usch då! Samma gamla gubbar att dansa med. Vad ska vi göra nu? Ronny, du får ringa efter Lars, den där trevliga mannen från Jönköping. Hallå, ja. Hallå, är det Lars i Jönköping? Ja, visst kommer jag ihåg er. Tack för senast. Ja, ni är välkomna till Torpa. Och får ni träffa mina kompisar här. Kan inte köra över gränsen. Vad beror det på? Ja, så han vägrar. Jaha, men det ska vi väl kunna ordna. No problems, det fixar vi. Mina kompisar från Huskvarna är på väg hit. Ja, vad kul! Äntligen kommer den lite nya danspartner. Hurra, vad bra! Det var roligt! Jaha! Och hur vågar ni ge hit?
Vad roligt att ni kom till Jönköping. Välkomna. Då blir vi fler till dansen. Ja, det finns mycket att se i Jönköping. Kom, jag ska visa er. Åh, vad spännande. Ja, så fick Huskvarnaborna se Sveriges längsta parksoffa. 204 meter lång. Tändsticksområdet och mycket annat anrikt. Men också mycket nytt. Ja, bron och det nya kulturhuset Spira. Ja, och Vätterstranden, vår fina strand som är välbesökt på sommaren. Här får man faktiskt bada. Vi kan väl inte gå och dansa klädda så här? Ja, men kom som ni är. Vi bara talar om att ni kommer från Huskvarna. Får jag lov? Ja, absolut. Du dansar bra. Åh gud, vad trött jag. Åh, hungrig. Till min kaffe tar jag mos och korv. Vi kan ta med oss och käka på piren. Varsågoda. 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 Tack. Huskvarna har det godaste moset i världen. Mm. Mm. Nej, nu orkar jag inte mer. Jag ger dig tänderna. Hjälp! Hjälp! Lugn, jag kommer. Räddningen är nära. Lita alltid på Stålis. Nu tar jag hand om henne. Åh, så gulligt. Vad gulligt. Vad jättegulligt. Välkomna tillbaka, hörni. Kom gärna tillbaka igen. Och ni får komma och hälsa på i Huskvarna. Ja, men kom till oss på hörnan. Ja,
Vi uppmanar Huskvarnaborna att komma upp till fröjden på höjden och dansa i 3/4 takt. Då har vi bildat en pakt. Och allt kommer bli överstift.